Ja, dags för veckans tips. Do you want to know a secret? Impact, viktigaste del av en golfswing. Impact kan man träna med en sån här smashbag. Problemet med smashbaggen är att den är för lätt alltså och den slår ner iväg. Åk till alltså bilverkstad och skaffa en gammal däck. De brukar ge dig dem gratis, det kostar inte en spänn. Och här kan du alltså stå hemma i trädgården och slå mot och träna på att trycka däcken alltså i tillslaget med alltså händerna och armarna samtidigt som du trycker på med fötterna och benen och höfterna. Då kan du verkligen simulera din impact position. Så det här är en gulddrill att träna på. Du kan göra mer med däcket. Du kan träna upp din vänster och din höger hand till att vara lika starkt. Hur gör man det? Ett, kan du stå och svinga och slå med en hand, alltså in i däcken. Så, fram och tillbaka. Eller vända klubben upp och ner. Gå in på insidan på däck. Och hålla på fram och tillbaka. Det var min höger. Och min vänster. Lyssna där. Det var samma trick med bägge händerna. Jag är lika stark både med vänster och höger. Då har inte jag en dominant högerhand som många har. En annan tips. Handdukdrillen. Bland en av de bästa man kan göra alltså. Det har alla hemma. Och det här för att träna på är en av de viktigaste saker i golfslagarna. Och det är den lilla fingret där. Din pekfinger på din högerhand. Den punkt som jag pekar på nu, som är ritat på handsken, är en av de viktigaste delar i din golfslag. Vad du gör med pekfinger i tillslaget. Hur tränar man på det? Ja, du sätter alltså klubban runt handduken så. Ställer upp er. Uppställning som vanligt. Och sen använder pekfingret, armen och höften och ben och dra handduken. Och då känner du att du klarar av det hur bra som helst. Du som har en felaktig fattning, till exempel handen vriden under skaftet i den position. Man tror att det är en stark position. Försöker jag dra handduken nu och då är det mycket, mycket svårare. Så a secret, den lilla punkten där inne, träna upp den i tillslaget och för att förbättra impact position och stärka dina händerna, skaffa en gammal bildäck. Och det var veckans tips.